Tjena, vi har tagit på er. Det är snart allmänna bjurs. Det är 10 minuter kvar. Här är det Rainbow Mutation. Alla vet vad det är. Alla vet att det är en tusen. Fast jag just nu står upp. Det får typ. Men ska vi se om vi kan få en Meowl. Eller Strawberry Elephant. Meowl är den nya OG. Alla vet redan det är jag. Men hur långt ska jag ha min bislokt? Ingen kommer göra det. What's wrong? Jag har inte Sami ska in där. Sami. Kalla ni Sami för Scammy. Sami scammar alla. Likea videon. Då så kommer ni nog få en Strawberry Elephant eller Meowl. Om jag får en så kanske ni får Meowl. Elton eller Melvin eller Siri. Snälla likea. Ni är mina bästa vänner. Please.